Har du någon gång vaknat en solig dag på vintern och bara, vad fasiken ska jag göra? Jag kommer visa dig idag exakt vad du kan göra. Hallå! Tjena! Är det bra med er? Det är bra, jag har med en present till dig. Men vad snäll. Är det skidor? Hej, hej! Ska du inte åka längd? Yes. Vad snabba glajer. Ja. Grymt ju. Det är klart att vi ska åka längd, det är viktigt. Ska ni åka skate eller klassiskt? Ska vi ta på oss skate? Nej. Vi kan inte skate. Ni kan inte skate. Så är det bättre att åka klassiskt då. Ja. Så det man behöver är pjäxor, två par skidor. Och stavar. Yes. Och jag kan köra naken om. Har du sett att han hoppar naken i jordnålsnoppen? Ja. Det är för att han flyger alldeles så långt för att han är ingen luft mot sånt. Det var snyggt ont. Ja, det är sjukt jävla. Välkommen till Åreguiderna. Du pratar med världens bästa Filip. Tack. Varsågod. Hej då. Hej då. Wow! Parkera här, vi kör härifrån! Och såklart ett gott sällskap. Ja. Hej. Hej. Har ni väntat länge? Hör det! 20 minuter kanske? Oj. Nej. 30. Okej. Ja, vi var inte så snabba som vi trodde. Väntar man på fint folk då kan det ta ett tag. Det är lugnt. Eller Lovisa, skulle du säga att du är längdproffs? Längdproffset? Ja. Nej, det tycker jag faktiskt är Lina. Vilket jäkla gäng. Vart någonstans är det vi ska åka nu då? Upp till Helgesjön. Vet du vart det är? Rom. Nej. Hur långt är det? Jo, 3 kilometer. Erik ska bara prova att åka lite med Hera. Men det känns jättesvårt. Damma. Åh, jävlar! Oj shit, vilken fart! Oj jävlar! Oj, vilken fart man fick! Det är jättemycket fart man fick, wow! Oj! Vad stark hon är! Hejdå! Hejdå! Nu går solen framme. Hur går det för dig? Bra. Det här är Tims grej. Oj. Ja. Så, en power nap, då kör vi igen. Yes. Jag bara en fråga. Ja. Har någon vatten i sig? Ja. Mamma har tänkt på allt. Tim, visst hade du Tims papper i din? Lägg ner veden. Snart. Jag väntar på papper. Tack. Kåkvist. Yes, då har vi kommit fram. Och vi ska grilla korv. Ja! Yeah. Korv! Korv ska jag ha! Wow, nu får vi se hur man gör en eld. Proffsigt. Får du igång den? Nej, jag vet inte. Det ryker ju. Ja. Det är eld. Sen ska det börja brinna också. Nu brinner det ju. Ja, fast det brinner fortfarande inte i ved. Men nu tar det sig. Vi klarar det. Ja, det är som att den har tagit sig. Ja, nu brinner det ju bra. Oj, det är ju. Nu behöver vi ta fram korv. Oh. Här, vill du ha en grillpinne? Gärna, tackar. Här, ska jag sätta på den? Aj! Nej, men inte sådär. Det är perfekt grillgled. Ja. Här är det ju gled. Nej, min arm! Vad tar du på vägen? Ja. Det här är ju grymt. Men det är läskigt. Hur många korvar du satt på, Erik? Jag har 2. Ja, men då släcker vi elden. Nej, upp. Nej! Jag vill ha värme. Nu måste vi dra. Åh, titta, nu är det sol. Solen försvinner, kör! Då drar vi hemåt. Ja, vi syns där hemma då. Var ska vi? Ska vi till lokalen? Ja, vi drar till lokalen. Ja. Teleport. Åh,
lokalen. Vi går in. Och vem är tillbaka i Åre? Jakob! Hur är det? Det är bra. Skönt att vara hemma. Okej, vi börjar med att länga lite flips. Hej, välkommen Erik. Hej. Har du tänkt göra något eller? Jag vet inte. Jag tycker så jävla smal. Jag vet inte. Nej, men du behöver inte filma mer nu. Bam! Ska du falla till ryggen? Ja. Jag kör nu för det. Nej, vad bra. Jag vill se. Jag ser ju. Nej, men det är inte framåt. Det här var bara taskigt. Du kommer se mig mer syn. Det är bara att köra, Erik. Det är bara att köra. Oh my god. Go, alltså. Köra. Ska jag köra? Ja, kör. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Jag fattar inte att det är så läskigt. Oh. I tusan. Oh my god. Nej. Oh, fy fan. Oh. Farväl. Vi syns i ett annat liv. God. Vilken luft det går med. Det här ska du borsta nu. Ja. Nu är det läggnack. Det var allt för idag. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. För då? För då får ni se mer. Och speciellt imorgon, för då ska vi åka skidor!